Liverpool är ett lag vars höjd är brutalt bra i år igen. Liverpools nya mittfält med McAllister, Jones och Szoboszlai. Szoboszlai var grym igen i år. Gillar du den här upplagan och det som börjar landas in i det här Liverpool? Det är ju ett lag, Liverpool är ett lag vars höjd är brutalt bra i år igen. Men försvarsspelet är ett problem de har. Och det är ju också en följd av att de har ett mittfält där de faktiskt är mer bollskickliga kanske då än vad de dock, har. Dock, sagt, de har bara släppt in 5 tror jag i år. Ja, vilket är lite målchanser ja. Och väldigt lätt av alla målen kommit. Men visst, och det finns väl en utveckling i det här. Vi får väl inte säga att de står... Men jag känner ju liksom att Van Dijk är positionsosäker och inte lika bra på att kompensera. Matip, Gomez är likadant. Det blir bättre balans när matchen är Gomez spelar högerbacken Alexander Arnold. Det fick också följd att Szoboszlai spelar mer centralt mot lågt spelande lag. Det är de massare med de här spelarna, det tycker jag. Och det var en otroligt rolig match. Jag tycker nästan den här var mer underhållande än North London Derby-matchen.